Om man tittar på uppgiften 5.12 och tittar på hur man har gjort sina beräkningar så har man gjort vissa förenklingar. Om vi tittar på en liggande stock så har den sitt masscentrum någonstans i mitten här. Om man tittar på en rest stock så har den sitt masspunkt någonstans där. Vad vi gör det är att vi förutsätter att det här är en idealistisk stock, en ideal stock. Därför vi antar att den är smal, den är jämntjock, den är homogen, den har samma densitet överallt. Vi har inte tagit hänsyn till att diametern förändras. För att en vanlig stock, den är smalare i någon ände och tjockare i någon annan ände. Och vi har också tittat och bestämt att tyngdpunkten är i mitten på stocken. Och att den här liggande stocken är väldigt, väldigt smal. Så man har gjort ganska många förenklingar i den här uppgiften.